Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och O'Learys, Karlstad Eventcenter, premiär den 15 september. En god förutsättning för att sporten ska fortsätta att utvecklas i Karlstad är ju att det finns bra arenor för träning och matcher med publik. Flera nya arenor, både inomhus och utomhus, kommer att byggas på Sannafältet bredvid Södra Råtorp. Sannafältets sportcenter kommer att innehålla arenor för friidrott, fotboll, amerikansk fotboll, innebandy, handboll med mera. Och dessutom så kommer det att bli tak över Tingvalla isstadion, och där kommer det att finnas isytor för bandy, ishockey och konståkning. Vi träffade Karlstads kommuns arenautvecklare Marcus Ekholm för att få veta mer om planerna. Ja, Marcus Ekholm, arenautvecklare i Karlstad, berätta lite om dig själv. Ja, Marcus Ekholm bor på Råtorp, alldeles bakom oss här. Ursprungligen från Ekshärad, men har gjort lite resor och flyttat runt lite i både i Sverige och i världen, men har landat i Karlstad och bott här sedan mitten av 90-talet. När du fick den här frågan om det här eller om du sökte eller något sånt där, vad, hur gick dina första tankar? Jag gillar utmaningar, och det var absolut en utmaning värd att hoppa på. Jag tvekade inte länge när jag fick erbjudan, utan jag valde och sa ja direkt. När du satt dig i stolen då, det är ju många olika vägar, svårt kanske att få alla nöjda i det här också. Hur har det gått till väga? Dialog och tillsammans är mitt ledord, eller mina två ledord. Och det handlar om att sitta ner och lyssna på vad föreningarna önskar och vad de har för förväntningar på arenorna. Sen handlar det om att prata med mina kollegor på de olika förvaltningarna. Hur ser det ut idag och vad finns det för resurser framåt? Och sen inte minst ta med sig politiken i processen från början till där vi är idag. Vilka parametrar har du använt då när du matchat sporterna mot varandra lite grann så? En utgångspunkt har ju varit de anläggningar som vi har idag och som vi då förvaltar. Och då pratar vi om Tingvalla IP och Tingvalla IS. De har ju en... I grunden så är ju de ganska ålderstigna, och så det har ju varit en parameter att väga in. Vad kostar det att renovera och vad kan det bli av anläggningen när vi har renoverat och vad är möjligt att uppnå. Sen är det ju idrotterna som är berörda, alltså vad är det för storlek på dem, hur har deras utveckling sett ut, vad har de själva för ambitioner och visioner. Och sen så har vi också utifrån arrangemangsstaden. Alltså vilka arenor bidrar till att vi kan vara en bra arrangemangsstad. Det har varit lite öppet här då för föreningarna att sälja in sitt eget koncept hos dig då? Ja, absolut. De har ju haft förslag och önskemål, och en del har tagit fram skisser och tagit fram ganska mycket grundmaterial som har legat till grund för mitt arbete då. Det är två ställen vi pratar om här. Det är ju Sannafältet sportcenter här då, och så är det Tingvalla isstadion. Om vi börjar med Sannafältet här då, hur har du tänkt det? Ja, där har jag ju så förspänt så att det fanns ju både en utredning gjord då, som jag liksom gick i, som blev mitt grundmaterial. Och för Sannafältet fanns det också ett så kallat gestaltningsprogram framtaget. Där man då hade, utifrån hur detaljplanen ser ut, hade man då markerat ut vart de olika arenorna då fick, hur de fick plats på bästa sätt då. Så att vi har ju här då där vi ska bygga nu en inomhusarena för friidrott, men också för andra konditionsidrotter, och en utomhusarena som för friidrott men också för matcharena för både amerikansk fotboll och fotbollen, och en konstgräsyta som blir då amerikansk fotbolls första del i deras träningsanläggning. Har du tänkt lite grann här då att friidrotten har haft en vist här borta med sitt kastfält och lite grejer, och amerikanska fotbollslaget har också etablerat sig lite här ute där. Det är så det börjar. Ja, så är det ju. Genom att vi också nu har flyttat kastplanerna, eller den har påbörjats den flytten och kommer färdigställas här under hösten, så får ju friidrotten ett komplett centrum här kan man säga, med både kastplaner,
inomhusarena och utomhusarena som de kan husera på. Och så. Amerikansk fotbollen har ju varit på regementets IP och kommer ju fortsätta vara det tills den här nya konstgräsytan är etablerad. Och sen får ju de också nyttja de omklädningsrum och så som finns här i både inom och utomhusarenan. Fotbollen är väl, de är med, fotboll, amerikansk fotboll och friidrott kommer att dela på den arenan här ute på, ja. På Sannafältet, ja. Och det kommer ju vara ungefär samma koncept som vi har på Tingvalla IP idag. Där man, fotbollen har den som sin matcharena och friidrotten har den som sin tränings- och tävlingsarena. Nu har ju friidrotten varit framgångsrikare än vad fotbollen har varit genom åren här, får vi säga då. Och är det som har gjort att det har pendlat över lite grann så att det blev en arena med egentligen om fler grejer med friidrottsbas på. Jag tänker på fotbollen som den här nu som det är nu för tid. Det ska vara en fotbollsarena som man kommer nära, man inte har några löpabanor emellan. Om vi hade haft oändligt mycket resurser så hade vi kunnat bygga allt på en gång. Men eftersom ekonomin handlar ju också om att prioritera. Så då fick vi ju börja se vilken arena kan vi börja med där vi kan tillgodose både friidrotten och fotbollen. Så därför då följer valet på det som vi kallar för utomhusarena då, för de här tre olika idrotterna då. Sen säger vi ju att det här ska bli en övergångsperiod för fotbollen tills den nya fotbollsarenan är byggd. När man ser på skissen, du har så här en liten vit fläck där då, och nu är Karlstad United på kvalplats till Superettan här och lite snär. Vad ska den här arenan, håller den måttet för Superettan då med löpabanorna, den som är på gång här? Ja, den håller ju måttet. Vi bygger ju en arena som uppfyller både friidrottsförbundets krav men även fotbollsförbundets krav för Superettan då, för fotbollen ska vi säga. Och även division 1 för damer. 200 miljoner här alltså ska plöjas ner här, och då finns det en liten öppning där alltså för kanske något mer beroende på fotboll och ja. Ja, det finns ju planer, det finns fotbollsarenan finns ju fortfarande kvar som ett uppdrag hos mig att jobba vidare med. Men nu färdigställer vi ju det här som vi har fått beslut om nu för några veckor sedan, och så parallellt med det så kommer vi att jobba vidare med ambitionen att skapa en fotbollsarena också. Och det du har jobbat med här, där får du naturligtvis samsas med Skåre, Hertshögas konstgräsplan och hallar ute i stan. Och ekonomin är ju nu, men vi har ju fått våra 400 miljoner eller 200 miljoner till Sannafältet då, som vi ska göra det bästa av här. Och Skåre har ju fått sina 35 miljoner för en ny hall där. Alltså det ser ju väldigt fint ut vad det gäller investeringar för idrotten. Har du åkt runt någonting i Sverige och jämfört med andra, till exempel Växjö? Jag har inte varit i Växjö, men jag har varit i Uppsala, vi har varit i Kungälv, vi har varit i Linköping, ja, Jönköping och vi ska till Norrköping och Österåker där de bygger friidrottsanläggningar. Det finns jättemycket att lära av att träffa kollegorna så runt om i Sverige, men vi har ju också haft ett bra utbyte genom att prata på telefon och mejlledes har vi fått väldigt mycket grundmaterial. Så vi står liksom inte och börjar från noll här, utan vi har mycket material som vi kan ta utgångspunkt i. Men när du jämför med andra ställen då, om vi säger så, har Karlstad lugit lite efter det kanske? Det kan man väl säga. I vad det gäller de här specifika arenorna så har vi, de är ju gamla. Sen ligger vi ju framkant vad det gäller sporthallar, fullstora sporthallar. Framförallt med de här sista investeringarna som är nu. Jag som reser runt mycket själv som handbollstränare också, så ser jag ju vilken skillnad det är på från stad till stad eller kommun till kommun. Och där vill jag säga att Karlstad står sig väldigt starkt vad gäller just den typen av sporthallar då. Det känns spaden i marken här då, när ska det vara klart? Ja, när det ska vara klart, det är svårare att säga, men däremot så har vi ju sagt, eller så är det ju så att vi har ju pengarna från 2020.
Så att vi får ju, i dagsläget är vi sommaren 2018 då, så att vi får idag, så förutsätter jag ju att vi ska komma igång under våren 2020. Men själva projekteringsarbetet och så, det drar vi igång här redan i höst då. Föreningarna får ge sig lite till tåls. Ja, det får de göra, men framförallt så kommer ju föreningarna vara väldigt delaktiga i det här arbetet som vi har framför oss nu fram till byggstart. Ja, givetvis efter oss också, men det är ju under den tiden som vi tillsammans med föreningarna skapar den bästa arenan som vi kan få för de här resurserna vi har fått till oss. Till höger om mig och bakom dig då, så har vi ju Södra Råtorp här, och här ute där det är inte någon skog kvar, det är här det startar. Ja, här är ju det området vi börjar med, och det som kommer hamna här utanför oss här, och det är ju den inomhusanläggningen. Och sen kommer det som redan finns här idag, men som inte är riktigt klart ändå, det är kastytorna, kastplanerna, och de ska färdigställas här under hösten i år. Så blir kastplan och så blir det en inomhusanläggning här precis nedanför oss, och sen så till vänster eller bakom dig så blir det utomhusanläggningen då. Och sen som du sa så har vi ju Södra Råtorp alldeles bakom skogen här, och den här skogen kommer ju vara kvar som en ridå emellan idrottsanläggningarna och husen då. Jag tänker ju lite grann så här, och hur mycket har du fått ta hänsyn till trafik och hur det redan är byggt med rondeller och olika saker? Ja, det som redan är byggt, det kommer ju vara det här. Sen så finns det ju detaljplan för det här Sannafältet Sportcenter som styr både vägar på området och infartsvägar. Så det, och den har vi inte velat ändra någonting i, utan det har vi fått förhålla oss till då, som den är skriven redan. Här är det ju lugnt nu, men här då är det meningen att det ska vara lite liv och rörelse och det ska vara sporten i centrum. Här är ju absolut våran ambition att det ska vara 24/7 verksamhet. Och vi ser ju, det är ju inte ett elitidrottsområde som vi bygger här, utan här är ju ett område, ett idrottsområde för både barn och unga och de som väljer eller har möjlighet att satsa vidare på elitidrott. Men det är ju en kombination av allt. Vi ser ju folkhälsan är ju oerhört viktig. En viktig satsning i för folkhälsoarbetet. Faciliteter då? Omklädningsrum och så vidare? Ja, absolut. Vi kommer, det kommer finnas omklädningsrum förstås. Både för de utövarna som är här och tränar på anläggningarna. Men vi kommer också ha en enklare servicebyggnad inbyggd i inomhusarenan. Där man kommer åt att duscha och byta om innan eller före eller efter man ska ut på Itfoskogen. Som vi har alldeles bakom här idag. Så det blir ju också en liten entré, en ny entré till Itfoskogen. Det går att springa varvet här, alltså på 3 kilometer ungefär. Ja, precis. Eller ta med sig orienteringskartan och gå ut och leta friska Karlstad-stolpar på Itfoskogen till exempel. Och starta här då, istället för att starta hemma. Precis. Och då kanske till och med kan göra en träff med några kompisar som blir fler som tränar istället då. Ja, då har vi vritt oss ett halvt varv här, då har vi fortfarande ryggen mot Södra Råtorp, men inåt här då, det är där som utomhusarenan ska vara. Ja, precis. Och det blir ju som vi ser rakt in i skogen här idag då, skog som kommer försvinna där. Och fördelen med att ha både en inom- och utomhusarena så här nära varandra är ju att vi kan samnyttja en del av faciliteterna. Alltså omklädningsrum, domarrum, dopingrum, mediarum och så. Förråd inte minst. Så det tror vi kan spara lite pengar som vi då kan använda till något annat istället. Publik då, hur många kan man få plats på den där utomhusarenan? Ja, specialidrottsförbunden säger ju 1000 personer sittande under tak. Så det ska vi ju absolut minst ha. Sen har vi lite högre ambitioner än bara klara av specialförbundens krav. Så att 1200-1500 får vi slå och säga, utan att för den saken skulle ha skrivit att det är skrivet i sten. Men om vi siktar på det här ungefär. Och när vi pratar konstgrästytan här då, som kanske mycket Karlstad Crusaders hemvist och fotbollslagarna också då, den kan man se sen från motorvägen då? Ja, den kommer du kunna se från motorvägen eller åt Infanterigatan också om du kommer på. Sen är det ju, kommer det ju vara en stråk med skog kvar söder om den, som då så att säga blir det som skiljer på från Norra fältet och upp till Sannafältet då. Så det kommer vara ett
ungefär 100 meters stråk med skog kvar däremellan. Samma fältet kommer att kunna användas nästan som vanligt annars då, eller blir det någon parkering där? Ja, norra fältet kommer ju inte ske någon förändring, utan det är ju en av våra evenemangsytor i kommunen. Vid större evenemang då kommer det ju, större evenemang på Sannafältet, så kommer ju den användas som parkering, men annars så kommer den ju fortfarande användas som plats för cirkus eller loppis eller marknader eller vad det nu kan vara, konserter. Ja, Marcus, då har vi gått igenom första ut på fältet. Det var 200 miljoner satsning. Nu har vi de andra 200 miljonerna här i samband med Tingvalla isstadion. Berätta lite. Ja, här är ju tänkt att vi ska göra en överbyggnad av befintlig ispist. Och det betyder ju att det blir ju en helt ny byggnad ovanpå den pisten som finns idag. Med entré, faciliteter, med omklädningsrum och förråd och domarrum och allt som behövs även här. Bandin på in mot stan och ishockeyn ut emot fältet? Ja, så blir det. Bandin kommer att ha kvar sin omklädningsrum som det finns idag och som har successivt renoverats under de sista åren. Och sen kommer det bli nya omklädningsrum i norra änden av byggnaden då för både konståkningen och ishockey. Man vill gå och se en bandymatch, eller vad många åskådare, kommer det att finnas läktare? Ja, vi kommer ha utrymme givetvis för åskådare. Jag tror inte att vi kommer bygga så man kan sitta, utan det blir ståläktare runt om, eller på långsidorna då, för bandy. Och detsamma för isrinkarna. Det blir ju inte en arena för matcher, men man ska kunna spela träningsmatcher och så vidare på isrinkarna också. Det blir två rinkar på den sidan. Ja, precis. Två isrinkar som vetter i nordlig riktning då, sydnordlig riktning. Och då blir det ju lite samlat här också då, om man säger, man tittar från innebandyn, lite vintersport, tennis både ut och inomhussport, skateboard som ni har för insidan, eller för vinter och curling och så vidare här och så det här då. Ja, det blir ju, ska inte säga den sista pusselbiten, men det blir en ytterligare pusselbit till Tingvalla isområdet då, med de här ytterligare vinteridrottarna då, som konståkning, ishockey, till viss del säkerligen skridskoåkning också, men och inte minst då bandy. Om boll tycks spela en kvalmatch till högsta ligan, hur många kan man ta in på bandyrinken? Eller runt? Ja, där ska vi kunna ha 1500, är ju vår målsättning. Och det här jobbet har du ju inte gjort utan att man vet nu att det är säkert att det här kommer satsas, de 200 miljonerna på fältet och de 200 miljonerna på Tingvalla här. Det är ju så att det är ett överskridande beslut över blocken, så att det här kommer att stå sig för lång tid framåt. Vilket börjar för att vi kan planera för de här arenorna och kommande arenor i lugn och ro. Det kommer att se annorlunda ut när man kommer åka över lederna här och tittar ner här. För du nämnde för mig här nyss höjden på det här bygget här på isytan. Ja, eftersom det ska vara 12 meter upp till belysningen från isytan. Det är också ett krav från bandyförbundet. Och det är så stor spännvidd, så krävs det ju otroliga stommar. Och det då resulterar i att takfoten kommer landa på 16 meter och nock 19 meter över marken då, så att säga. Det har ju pratats många år om det här, de här stolparna som har varit här då, va? Men nu finns det lösningar på sånt, tekniken går framåt. Ja, de pilonerna som kanske Tingvalla is är kända för, de betongpilonerna, de kommer ju inte användas i det nya då, men man, för att ge en bild av hur högt det kommer bli här, så är de 12 meter. Så om man lägger på 4 meter ytterligare, så då kommer vi dit takfoten kommer hamna när vi är klara. Men den synas, säger Karl. Den kommer synas. Sen får vi se vad vi kan göra med de här pilonerna, för de är ju ändå ett litet landmärke, så vi ska se om vi kan få med dem i bygget på något vis. Inte kanske som någon bärande konstruktion, utan mer för att visa på historien. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och O'Learys, Karlstad Eventcenter, premiär den 15 september.